som slår här, då ska vi köra lite Texas Chainsaw Massacre igen. Förlåt, ja, Texas Chainsaw Massacre igen. Och jag vet, det här var inte så länge sedan. Jag har gjort en annan video innan. Det här är en kontroll. Ja, det var The Could Be True and DLC slutet. Jag tyckte det var ett fantastiskt. Så jag tyckte det var fantastiskt. Ja. Och vi är tillbaka med lite mer Leatherface och Texas Chainsaw Massacre. Idag tänker jag vara Victim lite mer. Så vi kör play. Om ni inte ser min första video så gick det inte bra första gången jag var Victim. Det gick väldigt dåligt för en familj. Men vi hoppar bara in i det. Där vi hunnit in igen. Vad tror jag där sa jag ska få en sak man kan bakom om Lelland, tror jag inte. Det frågas snart. För jag tycker att Lelland är den bästa karaktären jag kan se alla. Ja, jag puttar mördare är ju för bra. Ja! I need now. Där, nu. Leatherface behöver vi nu. Ja, men inte, vi kommer in en match. Så där, så Leatherface har kommit in nu. Det är väldigt bra. Ja, vi ska bara vänta tills vi har Leatherface inne nu. Så det är väldigt bra. Okej, och pionerna på mitt lag är level 14. De andra är level 25, level 21, level 21. Så jag tror vi har chansen att vinna på det. Okej, kan du snälla hitchhika sjunga? Vi ses när vi gör det där, okej? Sådär, äntligen. Okej, tryck. Okej. Vi går igenom den där hålet. Där. Nu går vi igenom här. Inte så, men... Okej. Jag vet inte. Vad har vi här? Nej! Grandpa, jag hatar dig! Låt mig bara... Jordan. Okej, vi är ute. Okej, vi är smyg. Vi måste vara väldigt tysta. Det är väldigt bra tycker jag.
Nu går vi ner källaren. Okej. Ja, kanske. Okej. Jag har dörren öppen här. Jag går upp. Spring nu. Människor flyr, tror jag. Jag tror det var människor kom ut här. It's too quiet. Much too quiet. Jag kanske är typ för tyst, men snälla du är ju lite för högljudd. Okej. Där kan vi testa gå. Några är där uppe kan jag se. Men någon som har gått dörren. Jag vet inte om det är mördare eller om det är människorna. Det är där. Här. Hur mår du? Ja. Ja. Okej, vart ska vi gå? Där finns ju också en väg ut. Se. Vi går upp. This place is giving me creeps. Det ska vi inte. Jag minns inte vart den var för Leatherface. Leatherface förstörde allting. Här. Där är den inte. Jo, den här är. Ja, den går där. Det är så högljutt. Tillbaka ute. 25. Ja, tack ja. Jag tyckte det här 15 minuter, men 5 minuter. Det smyger. Ute igen. Jag hör en kyckling. Jag hatar en kyckling. Kommer göra ett ljud. Vi kommer spela. Det är lite dåligt. Ja. Gör det inte ljud, fula kyckling. Nu går jag igenom. Alltså vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag vet. Ni kan sekunder. Ja, jag gjorde så. Ja, nej, det är jättestort för det. Jag flyr mycket viktigare än en healing, för det här är värd att fly. Det är inte så svårt att fly, kan jag säga. Förstår du att vi sa nu där, okej. Nu får ni köra. Vi går igenom här. Där. Ja! Ja! Den här killen med motor... Jag har Leatherface. Jag har den här killen med motorsågen. Jag tror Leatherface.
den Legendary riktigt. Det är Legendface. Okej. Han blir lite läskig men... Stäng dörren! Gärna! Åh! Okej. Lost him again. I gotta stay hidden Okej. somehow. Flydde. Vi måste vara tysta. Jag ska hugga Louise grandpa igen. Where is everybody? Några kan vara döda för att jag inte... Va? Nu har flytt. Den extra tuppen. Nu skulle upp. Men snälla låt mig fly. Jag har inte tid det. Jag har ju en trunk av att jag har en väldigt smart idé. Inte smart men... Oh my gosh. Penguin. Alltså. Jag kan göra sånt där, okej. Nu sticker jag ifrån snälla. Vad gör det? Du låter alla fly. Kan du fly? Går du gå iväg eller? Droppa det.
Vi gör det här. Förlåt, jag var tyst jättelänge, förlåt. How we get out of here? Think. Okej. Vi gör det här. Det här tar väldigt lång tid med den här matchen. Vi går mot en dörr som kommer att öppna, tror jag. Dörren kommer öppna, tror jag, snart. Ja, jag flyttar. I can make it. Jag kan göra det. Jag flydde precis. Jag vet inte om jag inte ser heller. Jag mördade ingen. Det gick väldigt bra. Jag tror att jag ska vara mördare nu. Så vi ser när det händer. Hejdå! Eller inte hejdå, men vi ses när jag är mördare. Hej! Tillbaka. Jag är mördare. Och jag är Leatherface igen. Så det gick inte så bra innan jag var Leatherface, men jag körde inom 1, 2, 3. 1, man måste magi. Jag tyckte att jag kunde använda huggen i magen. Tack för honom. Nu kör vi, okej. Ja, det gick inte så bra innan jag var mördare. Det gör det. Jag har mycket ljud där borta. Och jag ser att vi ska vissla. Alla... Jag har mycket ljud, sagt till mig. Jag ser det. Nej. Hur? Oh my, vad irriterande. Sluta stå stilla när det finns. Hur irriterande kan man vara åt det? Kan jag vara här, tror jag. Eller, jag tar här. Oh my gosh. Nej, varför ska jag gå? Jag får inte reach jag ville. Då springer du. Jag ser det, jag är blind. Du kör ringen av Rosie nu, eller? Oh my god, ska du vara så här människa? Nej, vad gör du? Jag menar inte det där. Okej, vart ska jag gå? Jag vill mörda någon idag. Spring inte bara förbi mig. Okej. Nu kan vi köra här igen. Nu kan vi köra den roligaste leken i världen.
nej, vad gör jag? Oh my god, vad håller jag på med? Jag kan inte... Oh my gosh, det där var hitchhiker. Irriterande. Men nu jag måste han ta upp sin motsåg hela tiden när han tjatar om. Men jag fick ett stort slag. Ett stort slag. Nej! Du borde skämta. Det tråkiga med det här spelet är att de gör för många ställen för människorna går. De gör det för enkelt för människor. Okej, var försiktig. Åh, jag hade till den här. Det är alla baggagerna, ja. Eller fan. Jag kan... Nej. Alltså, jag fick inte ens honom. Irriterande. Jag skämtar bara. Inte en att han alltid vill leva, för jag hatar den här Lellands överallt hela tiden. Ja! Fick honom. Hugg honom där. Det här är en död jag bara vill läsa det. Jag kan trycka den insågen i huvudet. Okej. Där. Äntligen. Ja, otroligt. Jag är jobbig. Hej Sissi. Hur mår du? Ja, inget. Det är svar. Hallå? Is it someone here? Nej! Jag glömde filma det här, men någon hoppar ner i bunten eller ner i där källaren här igen. Det. Lelland. Förlåt. Jag råkade... Oh my god. Ja, där kom det. Super. Ja. Jag ser dig. Jag ser dig. Nej, att sluta. Men vad? Han gick då snabbt. Ja, var är henne? Den andra där. Hugger ner i potten. Jag vet inte. Nu. Sådär. Okej, jag ska mata för en grandpa. Om jag kan det. Hej grandpa, hur mår du? Är du hungrig? Nu har jag ätit lite mat. Jag vet inte, jag skulle inte bli på det där. Blod. Och jättelite droppar av blod. Och en sak jag glömde säga som ingen bryr sig om. Men jag förlorar. Ingen bryr sig om. Men det var för länge. Det var för riktigt tag. Inte för länge sedan, men det var några dagar sedan. Det var för jag kan säga när jag förlorar. Jag förlorar på den